Johan är en bra kompis egentligen. Han är allt som en bra kompis ska vara. Han är trevlig, han är socialt kompetent, artig. Framförallt är han väldigt, väldigt spännande. Men Johan kan vara som helst hända, i princip, inom rimlighetens gränser. Och om det inte innebär några som helst brända broar. Johan stand-up brukar jag säga är lite som att ligga med en hivsmittad som sköter sin medicinering. Fullständigt ofarligt.